Så, tre stycken A upphöjt till en halv är lika med nio. Så det jag får börja med att göra det är att dividera båda sidorna med tre. Här. Den och den tar ut varandra så då får jag A upphöjt till en halv är lika med tre. Och sen då för att få veta vad A är så får jag upphöja båda sidorna till två. För då tar en halv och två ut varandra enligt den här a upphöjt till x upphöjt till y är lika med a upphöjt till x gånger y och en halv gånger 2 det är ju 1 så då får du bara A. här och 3 upphöjt till 2 det är lika med 9